Hej Loreen, du är här på Falsterbo Hårshow på en överraskningskonsert. Och idag söndag så bestämde man också att Eurovision ska vara i Malmö. Just det. Hur känns det? Ja, det känns jättebra. Så det viktigaste är väl att det blir one hell of a party tycker jag. Har du några råd till arrangörerna efter Baku? Ha kul. Det är mycket jobb. Men ha kul. Försök. Vad har du för relation till Malmö sen tidigare? Jag gillar Malmö. Det är lugnt. Det är liksom mysigt. Tack så jättemycket. Tack själv. Får du en autograf här? Absolut. Vet du då? Filippa. Eller Pia.